Oss. Vi har fått sällskap i studion. Hassaru, god Aro, morgon. God, morgon, god morgon. En viktig dag förstås. Idag kommer förstås. åtalet mot den gärningsmannen på terror ja, ja, och Det är ett stort intresse. kan man ju lugnt säga om, för det här. Ja, vad kan du berätta om det? Ja, alltså, det, det egentligen är det ju väldigt enkelt. Han har ju erkänt det här. Eh, och jag tror att det, Åklagaren kommer att yrka på terrorbrott. Vilket han också har erkänt. och Möjligen så tror jag också att man, åklagaren har tillräckligt med bevis för att kunna styrka att det ska vara ett terrorbrott. Mm. Det spelar ju straffmässigt, tror jag, ingen roll. För att är det inte ett terrorbrott så är det i alla fall ett massmord. Och det är livstid på det också. Så att det, det, är, det är mycket juridik det handlar om idag. Det är ett omfattande åtal, över 9 000 sidor. Vad, ja. vad innefattar det här? Varför är det så stort? Där, åtalet? Alltså? Jag, tror, jag tror att man har vänt på varje sten. Det har ändå gått lite fortare den här förundersökningen än vad man sa från början. Och Det tror jag beror på att man inte har hittat några kopplingar till andra personer, andra nätverk eller att han skulle ha hjälp, haft hjälp av någon. Det, det som är lite ovanligt med det här fallet jämfört med andra fall utomlands är att han själv lever. Det är väldigt ofta som terroristen dör i samband med sina terroristdåd. Då har man ju möjlighet att förhöra och undersöka på ett annat sätt än om man har när personen är död. Och Det var väl det kanske man hade hoppats på i det här läget, att man skulle kunna använda honom för att få ut mer information. Men det verkar inte som att man har fått så mycket. Men nu spekulerar jag bara, vi får ju se när åtalet kommer. Mm. Du har ju följt svensk brottslighet eh, tydligare och längre än många andra i det här landet. Var, vad säger du om det som hände den 7 april fjol? Ja, det är ju unikt på ett sätt. det vill säga Om det nu är ett terrorbrott så är det ju det första terrorbrottet med, med där, där oskyldiga dör som har haft den här, den här motivbilden, nämligen att han skulle då vara inspirerad av IS. IS har ju inte tagit på sig det här då, det ska vi komma ihåg men det gör de ju lite slumpmässigt. så det behöver inte betyder någonting. Terrorbrott har vi haft i Sverige förut, på 70-talet. hade vi flera stycken där, där människor dog, Men då var det en annan motivbild. Även om även om den stora motivbilden alltid är detsamma vid terrorbrott nämligen att skaka om samhället för att få förändringar i samhället. Mm. Det är det skapar rädsla. Det är ju det de går ut på, alla terrorbrott. Vi kommer förstås prata mycket om det här idag. En motiverad fråga är ju hur det här kunde hända. också. Två terrorbrott på Drottninggatan mitt i centrala mm. Stockholm på mindre än ett decennium. Mm.